Okej, dags att sätta igång med dagens föreläsning. Jag kommer att använda mig av Jamboard, den här föreläsningen. Jag kommer att fortsätta med vektorrum, men jag kommer att gå raskt in i det som kallas för Laplace-transformer. Och orsaken till det är att det alltid kommer en Laplace-transform uppgift på tentan. Och jag vill se till att täcka det någorlunda. Ja, jag har bytt plats kan vi säga på föreläsning 1 vecka 8 och föreläsning 2 vecka 7. Så att se till att ni kan ha lite längre tid på er att öva på det här Laplace-transformerna. På vägen till Laplace-transformerna så behöver vi prata om linjära transformationer mellan oändligt dimensionella rum. Och det låter kanske lite abstrakt, men här har vi ett exempel på Jamboard som jag hoppas nu syns. Nämligen vektorrummet R till R. Alltså vi gav ju en instans förra föreläsningen att man kan ha funktioner från en godtycklig typ till någon slags skalärer och betrakta dem som vektorer. Och de exemplen vi hade var till exempel en typ med index x och y för de två axlarna, så en tvådimensionell vektor. Man kan också tänka sig att man har veckodagarna för en sjudimensionell vektor. Men i det här fallet så har vi alltså för varje reellt tal så har vi en koordinat. Så vi har alltså ett rum med oändligt många dimensioner. Och då vill man se, har vi några funktioner på det här vektorrummet? Jo, vi har faktiskt vår matematiska deriveringsfunktion, stora D, som faktiskt går från V till sig själv, V. Så vi vet att det här är ett vektorrum. Vi har pratat om instansen för addition, noll och negation och hur vi kan göra omskalning av vektorerna. Och då är frågan, är det här en linjär transformation från V till V? Du ser, uppfylls det här predikatet lin-tran? Och då vill man ju expandera ut vad det betyder. Här har jag fyllt i egentligen hela beräkningen. Vi kan ta det steg för steg. Så först och främst, det är tre villkor som krävs för att något ska vara en linjär transformation. Det är det här villkoret, att den bevarar nollan, den ska bevara addition och den ska bevara unärt minus, alltså negation. Och det är samma funktion, D, som ska vara en homomorfi för alla dessa operatorer. Och jag har också satt ett litet subskript F här för att notera att det här är nollan för funktioner, alltså funktionen som konstant returnerar noll. Det här är addition på funktioner, det är alltså punktvis addition. F plus G är lambda x till f av x plus g av x. Och motsvarande på unärt minus. Och kommer man ihåg vad de här definitionerna är från redan från vecka 2 tror jag, så är det på den nollte ordningen så är det ingen kvantor, utan bara att derivatan av i det här fallet konst 0, vilket är då 0f, ska vara lika med 0f, vilket är konst 0. Och vi vet ju att derivatan av alla konstanter är konst 0. Så att det här är sant. Så första villkoret uppfylls. Andra villkoret, ja då minns vi att med den här så är det kvantifiering över två element och det är f och g här som båda två är vektorer i vårt oändligt dimensionella vektorrum, alltså funktioner från R till R. Och då är frågan, är derivatan av f plus g lika med derivatan av f plus derivatan av g? Och det är en av våra vanliga deriveringsregler som vi inte behöver bevisa just här, utan vi bara konstaterar att jo, men det är faktiskt sant. Och slutligen, med H1 så har vi en kvantor med ett argument. Vi har en vektor f. Och frågan är då om negationen av f:s derivata är samma som negationen av, eller ja, derivaten av negationen av f, om det är samma som negationen av derivatan av f. Så om vi lägger dit minustecknet före eller efter derivering så får vi faktiskt samma resultat även där. Så att alla de här tre villkoren är uppfyllda. Därför har jag skrivit utropstecken här istället för frågetecken som på förra sliden. Det är en linjär transformation. Det är lite svårt att skriva en matris
för detta, i alla fall en ändligt stor matris eftersom vi har oändligt många dimensioner. Men det är i alla fall lätt att föreställa sig ungefär vad det skulle vara genom de exempel vi hade på polynom förut. Okej, om man nu går tillbaka till den här tanken på vad betyder det att vi har en linjär transformation och vad är det som ska vara linjärt egentligen? Så här är exempel på vektorer. Så vi har en vektor v1. Den är lika med e upp till x som funktion, alltså exp, som är alltså en funktion från R till R. Och vi vet ju mycket väl att exp är definitivt inte en linjär funktion. Exp är ju en exponentiell funktion. Men det är inte det som är det linjära i det här sammanhanget, utan exp är bara en enda punkt kan man säga i det oändligt dimensionella rummet, en vektor. Och vi vet att derivatan av exp råkar vara exp. Så det är alltså ett exempel på en fix punkt. Så att i det här rummet, om man deriverar just den vektorn exp, så kommer man tillbaka till samma punkt. Och det är en unik egenskap hos exponentialfunktionen. Så att igen då, tänka på att vi kan ha en vektor som inte är en linjär funktion. Men vi kan ändå ha en transformation från den vektorn till ja, en annan vektor generellt sett, men i just det här fallet så tar den exp till exp. Och den transformationen, det är linjär. Så man får vara lite försiktig med vilken på vilken nivå. Och man kan ju tänka sig att det förstås inte behöver vara funktionen i sig behöver inte vara linjär om man tänker ett exempel på två dimensioner. Om vektorrummet här är ett tvådimensionellt rum, så de två koordinaterna vi har behöver ju inte vara relaterade till varandra på något sätt. Här råkar alla koordinaterna vara fint upplagda bredvid varandra så det blir en kontinuerlig funktion. Men generellt sett, ett element i det här vektorrummet skulle kunna ha vilka värden som helst i vilken punkt som helst. Sen om jag ska vara lite mer korrekt i min definition, så vektorrummet V här, som jag sa var funktioner från R till R, är inte riktigt alla funktioner från R till R. För eftersom vi här vill använda den för derivering så betyder det att jag måste ha deriverbara funktioner från R till R. Så att V är alltså en delmängd av funktioner från R till R. Okej, det var första exemplet. Sen har jag en familj av funktioner som är nära relaterad till den första. Så jag definierar GS. För varje S så är GS en funktion från T till E upp till minus S gånger T. Orsaken att jag har den funktionen är att vi kommer använda den sen ett par slides fram till Laplace-transformen. Men här är det bara ett exempel på en vektor. Alltså GS, till exempel G0 eller G1 eller G7 eller G45, GPI. Alla de, för varje S så har vi en vektor i det här vektorrummet. Och här tänkte jag att vi skulle öva oss då på derivering. Så vad är derivatan av GS? Så första steget är att tänka efter, okej, vad är typen? Jo, vi vet att D tar en vektor till en vektor. Där en vektor är en funktion från R till R, så att hela det här är också en funktion från R till R. Så det betyder att vi behöver ett argument. Så om vi a priori inte vet någonting mer så vet vi i alla fall att det skulle kunna skrivas lambda t till. Alltså en funktion från t till någonting. Och så är frågan, hur deriverar vi det här uttrycket? Är det någon som har ett förslag vad derivatan blir här? Ja, här är ett förslag. Minus x gånger x minus s gånger t. Alltså, om jag börjar skriva den andra halvan av det. Oj, nu ska vi ha en penna också. Exp av minus s gånger t. Det är derivatan av
Ja, i alla fall det här användningen att veta derivaten av exp är exp. Så att vi måste få tillbaka samma uttryck här. Och sen får vi då en inre derivata också, som är det där. Minus s gånger. Så vi har alltså ramlat ner en konstant framför. Den blir minus s gånger så stor, den här derivationen. Och om vi vill öva oss på våran skalning av vektorer så kan vi konstatera att för ett fixt s, vi har ju fixerat ett visst s för den här funktionen, så är det här en konstant. Den varierar inte med t. Så vi kan bryta ut den här minus s gånger utanför funktionen. Om vi gör det så får vi att det här är scale av minus s gånger, ja vad faktiskt, det som är kvar är då lambda t till exp minus st, det vill säga funktionen gs. Det ska inte vara en punkt där. Jag skriver om det igen. Skriva upp den. Så här är bara att försöka vänja sig vid tanken vid att det här är vektorer. Notera att på vänsterledet här har jag inte lagt till argumentet t, utan det är hela funktionen jag pratar om. Här har jag deriverat uttrycket och kommit fram till att det multipliceras med att resultatvärdet multipliceras med en faktor. Men det är precis definitionen av scale. Jag kan väl lägga till ett litet f här, scale för funktioner. Att den vektorn som jag hade, gs, faktiskt kommer tillbaka fast flippad runt origo och multiplicerat med en konstant då, s. Så om s är 1 till exempel så blir det bara speglingen av gs som är derivatan. Pekar åt samma håll i det här stora rummet. Okej, då har vi tagit två exempelvektorer. Det är egentligen en vektor, den här första, och en hel familj av vektorer, de här gs, och konstaterat att man kan derivera dem och man kan uttrycka det som med sådana skalningsoperatorer. Det här förstås gäller inte i allmänhet. Om jag skulle ta x kvadrat eller något sånt som funktion så skulle det inte bli en faktor gånger x kvadrat igen. Men just exponentialfunktioner är sån att vi kan bara plocka ut den här konstanten. Och här hade jag kommit fram samma sak i förväg, så då hoppar vi ett steg till. Så det som jag vill komma fram till som nästa steg, det är att förutom de här reglerna, som till exempel hur vi deriverar exponentialfunktioner och det här speciella exemplet, så har vi andra deriveringsregler som vi också minns. Och en av de viktiga reglerna är ju derivering av produkt. Den har ni jobbat med i labb A2 också. Särskilt bullfallet var ju lite exempel på. Och då minns ni kanske att man kan derivera första komponenten och punktvis multiplicera den med en annan funktion. Eller man kan ha första funktionen oförändrad och derivera den andra. Här får man vara lite försiktig med notationen. Så notera att jag skriver scale här för att multiplicera en konstant med en funktion. Och jag använder punkten här för att multiplicera två funktioner med varandra punktvis. Så de har inte samma typ, de här två operationerna. Man brukar ofta inte skriva ut eller skilja på de här typerna, men jag tänkte jag skulle försöka vara lite försiktig här. Jag kommer säkert att glömma det på någon slide. Så om vi nu, orsaken jag kommer till den här derivaten av produkt är att jag vill också titta på det som brukar kallas för partiell integration. Men för att komma till integration så måste jag först titta på operatorn integration. Är den också en linjär transformation? Och hur kan vi skriva den? Så jag sparade den här regeln som jag kommer att återkomma till strax. Och så börjar jag prata om en integrationsoperator. Och intuitivt så bör ju integral vara någon slags invers till derivata. Så här har jag då chansat på att om jag tar en invers till derivata så måste det vara en funktion från det här rummet till det rummet. Alltså det ser likadant ut, v till v. Och den här notationen, bara för att vara tydlig, så menar jag så säger jag att i av en viss funktion som vi ser som en vektor här
blir en annan funktion och dess argument x ska vara integralen från 0 till x av den här funktionen. Och den notationen som vanligast används i matteböcker är väl kanske den här. Alltså integralen från 0 till t av f av t dt. Eller f av x dx eller så. Men orsaken till att jag inte tog x här var ju för att vi har redan ett x bundet här ute för att inte förvirra saken. Okej, okay, så det här är integralen av en godtycklig vektor f. Så nästa fråga är, vad händer om man integrerar derivatan? Det här som jag pratade om, att vi vill egentligen att integralen ska vara derivatans invers. Ja, om jag bara skriver ut det först, så integralen av derivatan i en punkt x är alltså med den här notationen integralen 0 till x av f' av t dt. Och den notationen man ofta har är att det är någon slags stora parenteser av det här uttryckets integral. Och den integralen är ju faktiskt f. Här står det f', här står det f. Och jag ska göra det, räkna ut i punkten x och i punkten 0. Det blir alltså f av x minus f av 0. Så att om jag vill integrera derivatan så räcker det att ta funktionens värde i slutpunkten x minus funktionens värde i startpunkten 0. Okej. Om jag nu applicerar det på just den här deriveringsregeln här uppe, eller ja, den allmänna regeln först. Jag har alltså sagt att integralen av derivatan av f i x är f av x minus f av 0. Då betyder det förstås att integralen av derivatan av f gånger g, den här f:et kan i sin tur vara en produkt. Då blir det f gånger g i punkten x minus f gånger g i punkten 0. Och här kanske man måste fundera då, okej, notation, vad betyder detta? Ja, f gånger g i x, det är alltså samma sak som f av x gånger g av x. Minus i det här fallet då f av 0 gånger g av 0. Eller med den mera vanliga matematiska notationen, f av x gånger g av x minus f av 0 gånger g av 0. Och här så har jag då tagit nästa steg. Första fallet så har jag ju bara tagit det här vänsterledet och använt den här regeln och översatt det. Men jag kan också ta högerledet och se. Och högerledet, det har jag gjort med vänsterledet här är att jag har applicerat det på x. Så då ska jag applicera den här additionen på x. Jag har också integrerat här om ni noterar. Jag har alltså valt integralen av derivatan av f och g. Så då måste det vara integralen av den här summan. Så här har jag alltså tagit hela den här lagen egentligen. Och så har jag applicerat integrering i och fram till punkt x på detta. Så då får jag ett, om jag kollar på typerna så har jag ett, det här, det är ett reellt tal. Och det här är ett annat reellt tal. Det är inte funktioner längre. Så dit jag är på väg är ju den här deriveringsregeln eller integreringsregeln för produkt. Så här har jag bara skrivit upp samma sak fast längst upp. Att f gånger g i x minus f gånger g i 0 är den här integralen. Summan av två olika integraler. Och nästa steg jag vill göra det är att vara lite mer specifik och säga att nu vill jag göra detta för det g som är den gs som vi provade på förut. Nämligen funktionen som givet ett t ger e upp till minus st. Beroende på vad s är så blir det olika snabbt avtagande. Det här är ju ett exponentiellt avtagande. Då. Den börjar alltid vid 1 när t är 0. Men beroende på vad s är så går det ner olika snabbt.
Och som vi kollade på någon slide tidigare så derivatan av den här är en omskalning av funktionen själv. Och det är det som gör att vi väljer den här funktionen att använda. Och sen så finns det ett antagande som används vid Laplace-transformer, nämligen att funktionen som vi kommer, det är alltså på väg mot Laplace-transformen, som det står här uppe, towards Laplace. Funktionerna som man vill transformera behöver vara begränsade. De måste gå mot noll när x kommer till oändligheten. Och vad är det som ska gå mot noll? Ja, funktionen i sig behöver inte göra det, men om man multiplicerar den med gs, då ska den gå mot noll. Och eftersom gs är för stora s en väldigt snabbt avtagande funktion, så är det här kravet ganska svagt. Men det är klart, om f här skulle vara, vad ska vi ta, t upp till t eller något liknande, någon funktion som växer väldigt, väldigt snabbt, då är det lite besvärligt. Men för de normala funktioner så är det ingen stor begränsning. Men det är viktigt att notera, för att om vi har det här antagandet, då kan vi bli av med en av termerna, nämligen den här termen. Så om f gånger g i x, när x går mot oändligheten, om vi låter det gå mot oändligheten, så får vi alltså 0 från den termen. Vi har den här termen applicerad på 0, det vill säga f av 0 och gs av 0. Och sen har vi kvar samma högerled, men enda skillnaden är att vi har informellt och satt in x är lika med oändligheten som argument här. Det vill säga, formellt sett så är det en integral, det är gränsvärde när x går mot oändligheten. Men jag skriver inte ut den detaljen här. Jag har också då substituerat. För x har jag skrivit gs. Och för derivatan av g, alltså derivatan av gs, så har jag skrivit scale minus 1 minus s av gs. Så vad är nästa steg? Jo, man kan ju förstås förenkla det här uttrycket en aning. Först och främst, nollan tar vi bort. Oj, nu ska jag inte kladda ner här. Så vi får kvar minus f av 0 gånger, och då är frågan, vad är värdet på gs i 0? Någon som har ett förslag där? Precis. Så det blir minus f0 gånger 1. Alltså bara minus f0 egentligen. Och på högerledet så nöjer jag mig att behålla den första termen. Det händer inget speciellt med den. Derivatan av f gånger gs i oändligheten. Med den andra termen, så noterar jag att den här skalfaktorn, den multipliceras med gs, som sen multipliceras med f och sen integreras. Men en skalfaktor, som är alltså, den här skalfaktorn har inget med integreringsvariabeln att göra. Den har inte med den här t som vi integrerar över. Så jag kan bryta ut den. Jag kan transportera ut den. Det är en homomorfi här, en additiv, en linjär funktion. Så jag kan flytta ut den utanför hela integralen. Så jag kan skriva här istället plus. Ja, och just det, att bryta ut den betyder att multiplicera med minus 1 då. Så jag kan skriva minus s gånger integralen av f gånger gs. Fortfarande i punkten oändligheten. En sak som kanske kan vara lite svårt då att vänja sig vid är att man brukar inte i matematiken ha den här Haskell-notationen för funktionsapplikation, men det här är alltså ett uttryck. Det är funktionen i applicerat på en funktion, alltså operatorn i applicerat på en funktion, f gånger gs, applicerat på en punkt, vilket är v-paret oändligheten. Så det här i totalt sett är ett reellt tal. Så det är vanlig multiplikation med ett reellt tal här. Okej, och jag tror att jag hade en nästa bild som är i princip det jag redan har skrivit. Ja, precis. Jag har alltså bara förenklat bort ettan och plus minus tecknet här. Så nu har jag kommit fram till någonting som man kan fråga sig vad den är bra för. Men det den är bra för är att det ger oss en lag för Laplace-transformer. Och då måste jag då introducera, vad är en Laplace-transform? Och det är nästa steg. Jag hittar på att det mönstret som vi har här,
hittar på. Det är förstås, det finns en lång matematisk tradition sedan 1809 att kalla detta för Laplace-transform. Och det mönstret som jag identifierar, det är integralen av någonting gånger gs till oändligheten. Så jag hoppar fram ett snäpp. Det här mönstret till höger här. Så jag kallar alltså integralen av en viss funktion multiplicerat med skalfaktorn gs från 0 till oändligheten. Det kallar jag för Laplace-transformen av f i punkten s. Så här får man vara lite fundersam då på vad sjutton det är för typer och sånt. Vi har alltså en transformation som tar en funktion som är, man kan se som en vektor. Om jag ritar ut typerna här. Så den funktionen är från R till R. Och sen vill den ha en skalär S här. Och sen ska den integrera, och vi sa förut att det här var ett reellt tal eller komplext tal. Generellt sett är det faktiskt det är vanligare att ange det här med komplex typ. Så då kan vi säga att S här är ett komplext tal. Och hela den här högerledet blir då också en integral av komplexa tal. Så jag tillåter komplexa tal där. Det fungerar med reella tal också i de fall vi testar. Så totalt sett så har jag alltså en transform L som tar en funktion från R till R till en funktion från C till C. Och vad har jag gjort med den funktionen? Ja, jag har behållit det mesta på den här sliden är precis samma som förra. Men jag har tagit den här sista raden från förra beräkningen och så har jag identifierat mitt mönster. Mönstret som är definierat här till höger. Så först och främst, inget har hänt på vänsterledet. Men sen har vi faktiskt en integral av en funktion gånger gs till oändligheten. Men den funktionen som vi transformerar här, det är derivatan av f. Om vi känner igen mönstret här borta. Det är gånger gs, det är integral, det är oändligheten. Alla de sakerna är samma. Men det som är skillnaden är d av f. Så att vi bara återanvänder funktionen, transformationen L, med derivatan av f här. Och här har vi precis mönstret L. Alltså integral av f med skalat med gs upp till oändligheten. Så här har vi precis L av f och s. Och den slutresultatet, den formeln som kommer att användas på tentatal och sådana saker, det är att jag bara flyttar över den här termen på vänstersidan. Så att transformen av derivatan är lika med minus f av 0 plus s gånger transformen av f. Och varför är det här praktiskt? Ja, det kommer vi att se i resten av föreläsningen. Nämligen att man kan översätta deriveringar till bara vanliga multiplikationer. Så om jag transformerar en ordinär differentialekvation som har derivator i sig, så kommer varje derivering att ersättas av en addition av ett tal och en multiplikation med en variabel. Det betyder att jag får en mycket enklare ekvation att lösa efter transformen. Jag kan alltså bli av med deriveringarna. Okej, om vi nu sammanfattar. Så jag har definierat en Laplace-transform, det är det den kallas, den här L. Och den definierade med hjälp av notationen i. Och om man nu expanderar den, som jag hade definierat ett par slides tidigare, så blir det alltså integralen från 0 till, oj, nu har jag missat att ersätta x, 0 till oändligheten. Så integralen från 0 till oändligheten, oändligheten kommer därifrån. Av f av t gånger e upp till minus st, det var det som var definitionen av gs, det är t. Så om jag vill transformera en vektor som är en funktion f, så behöver jag utföra den här integralen. Eller om jag vet vissa regler, om jag bygger upp en tabell över kända transformationer, så kan jag ofta återanvända dem. Och en av de viktigaste reglerna, verktygen för det är den här regeln som vi just har kommit fram till lite baklänges.
Och det här är egentligen bara en partial integration och ett gränsvärde vid oändligheten. Alltså Laplace-transformen av derivatan är s gånger Laplace-transformen av funktionen utan derivering och som är en liten justering f av nollvärdet. Så här har jag gett typen på L. Så typen på L är att den går från ett vektorrum V till ett annat vektorrum W. Och jag skriver här att V är ungefär lika med R till R. Och ungefär lika med för att jag måste utesluta funktioner som inte uppfyller mitt villkor. Så att den består bara av de funktionerna där det här gränsvärdet faktiskt blir noll. Alltså GS av X ska ta koll på F av X när X kommer till oändligheten. Och på motsvarande sätt så är W ungefär komplexa tal till komplexa tal. Och det är samma sak där, det finns en begränsning på vilka, det är i princip realdelen av talen ska vara större än 0, så det är halva det komplexa talplanet. Men jag kommer inte gå igenom det här, men genom vanliga integreringsregler så kommer man bevisa de här tre egenskaperna som behövs för att säga att L faktiskt är en linjär transformation från V till W. Att den bevarar nollan, att den bevarar addition och att den bevarar unärt minus negation. Okej, så den här snutten som jag visat hittills handlar då om först att prata om oändligt dimensionella vektorrum och sen att definiera det faktum att just Laplace-transformen har en viss formel och den jag har härlett den formeln kan man säga. Och syftet med den formeln är att kunna bli av med derivator så att man kan lösa diffekvationer. Och de kommer vi att titta på alldeles strax i nästa del av föreläsningen, vilket är som det syns här, det finns en länk till en Jamboard för Lecture 7.2, 7.2b. Det är för att det finns en sån här begränsning i hur många sidor man får lägga in i en Jamboard. Så då hoppar jag dit nu.